Och då har vi samtliga ekipage bra placerade bakom bilens vingar. 100 meter kvar till start. Och startbilen den släpper iväg fältet blixtsnabb från början. 2 Sebastian K. Som tar hand om täten har 5 Bradde Veleve på utsidan. Kvar i 3 7 Artsmännes. Där bakom i andra spår har vi 3 Raja Milchi. Vi har 1 nästa FE i rygg på ledaren. 3 ytter 6 Timo K. Ner i kön då 7 Artsmännes. Ludde är på gång redan nu bakom 3 Raja Milchi. Vi har de här utgången av den första svängen. 2 Sebastian K. har nu fått 3 Raja Milchi på utsidan. Vi kommer upp till 500 meters passeringen. Det är halvvarvet på 1:10,6. I rygg på ledaren 1 nästa F. Vi har då som 2 i andra spår nummer 5 Bradde Veleve. Fortsatt 3 ytter för 6 Timo K. 3 inner för 8 Formula One. 4 ytter 4 Nahar avslutar. Hela gör 7 Arch Madness. Sida vid sida där framtäten är de. 2 Sebastian K. 3 Raja Milchi. I rygg på ledaren där har vi 1 nästa F. Där i andra spår 5 Bradde Veleve. Som i sin tur följs av 6 Timo K. Bergan som 4 i andra spår bakom 4 Nahar. Då har det blivit bättre fart på tillställningen. Upp till 1000 meters passeringen. 2 Sebastian K. travar varvet på 1:10,1. På utsidan finns 3 Raja Milchi. Då är Bergan på gång bakom 4 Nahar. Drygt 400 meter till mål i årets upplag av Elitloppet. 2 Sebastian K. tar fortsatt emot utvändige 3 Raja Milchi. En bit under banan har vi 4 Nahar liksom 7 Arch Madness. 3 hästar så gott som i bredd här vid upploppets början. Invändigt 2 Sebastian K. Här kommer 3 Raja Milchi. 4 Nahar en bit ut i banan. 4 Nahar kopplar greppet upp som andra 7 Arch Madness. Grattis Bergsåker, grattis Berg, grattis Sverige, Nahar!